helvete! Sjung moppen här. Hej! Men nej, åh, oh, herregud. Ja, sjung stilla, Anna. Sjung lite. Nej, vill jag just nu. Mamma, mamma, i helvete! Ja, det är mamma, mia, mamma. Mamma, du har. Party boy! Kom nu. Hur känner du sen? Han är helt safe. Han är helt safe. Vi ska lyssna på det. Kom nu! Det är massa folk där. Det är en väktarbjörn. Ja, han är skit. Mamma, mamma, du. Det är ägg, Jörn. Varför tittar du på mig? Tack så mycket, ha en sista. Vad heter du? Han heter original. Han heter original, okej. Okay.